Irene Wikstrand föddes 8 maj 1912. Hon var torpare Frans August och Emilia Alexandra Enbergs första gemensamma barn. Torpet hörde till Sjundby gård och hette Högdal. Högdal låg i skogskanten på andra sidan Sjundeå, sett från nuvarande Kringelvägen i Sjundeå. Idag, 102 år senare, bor Irene Wikstrand i en radhuslägenhet på Sjundbyvägen, på den plats där hon minns att korna brukade beta i hennes barndom. Men varför som det heter Skrakins haga? Inte vet jag om någon kallade den där torparen så eller hur det var. Om man kunde drömma om då att man skulle bo i Skrakins haga. Här var det ju festplats och här var det musik och här var det. Det var där nere, det i de där gula husen. Så det var festplatsen? Ja. Och vad var det för fest där man hade där? No, det var nog med att det var allra mest så var det skyddskår och lottor och föreningar som... Jag tror det var skyddskår som egentligen hade byggt upp det där. Jag var danslava riktigt och... Och så var det teater, att spela teater. Där Irene Wikstrand var barn och ungdom i början av 1920-talet var Sjundeå station ett litet samhälle med små torp och några butiker byggda runt järnvägsstationen. Järnvägen hade öppnat för trafik år 1903. Tåget tuffade in på stationen och ortsborna kom dit efter posten. Nyland hette den tidningen på den tiden. Ja, den hade man nog så kom den att gå brev eller skicka nästan någonting så till station skulle man ju. Att då var man ganska liten så ännu när man kunde gå till station och bestyra sånt där. När man, och sen var det, det fanns det någon postlåda att de hämtade utan man fick stå och så fick man stå och lyssna att de stod med sina tidningar och sin post där. I sitt rum liksom, de där tjänstemännen, så ropade de upp att det var namnet på och då fick man ropa, jo, här är jag, och då fick man tidningen. Så måste man vara någon viss tid där? Jo, det var en viss tid, jo. Apoteket och en av butikerna låg i ett vitt hus nära stationshuset. Läkarmottagningen, kafé och bland annat försäkringsbolagets kontor låg i det gula trähuset på andra sidan tågbanan, i huset där biblioteket ännu låg på 1980-talet. Berglunds butik låg i nuvarande Villa Rosa. Föreningshuset med dansbana låg snett mittemot nuvarande Aktia Bank och senare fanns Kringlands bageri på det som idag är Kringelvägen. När andelslaget öppnade butik i det gula huset mittemot nuvarande Majsumpuoti började Irene Wikstrands familj handla där. Köpte man nog vidare bara kaffe och socker och sikurria till exempel. Men det sattes ju förr i kaffe det. Ja. När man kokar kaffe. Det måste ju köpas. Och andra kryddor, gäst och sådant. Nu var det ju någonting som man köpte. Men det allra mesta gjordes hemma för hand. Jo. Ja.